Nej. Okej. Wow. Det här var en av de sjukaste dagarna i mitt liv alltså. Uff. Var du där? Ja, längst fram. Längst fram stod jag. Det här känns så sjukt. Jag har precis kommit ut från Avicii Experience och det är inte förrän nu det liksom på något sätt landade hos mig. Jag har faktiskt fått äran att vara en av de första som har fått gå in på Avicii Experience. Och det betyder så jävla mycket för mig alltså. När jag väl var där inne så jag var så hypad, jag var så glad. Det var så mycket känslor på samma gång. Det var allt från att det var roligt, det var berörande. Det var, alltså man fick energi, det var allt finns där. Alltså Tim, alltså Avicii betyder otroligt mycket för mig, för att som ni vet så har jag hållit på med musik och framförallt DJ sen jag gick i sexan, jag var typ 12 år, då började jag DJa. Och det har alltid varit Avicii som har varit ens förebild och man har alltid lyssnat på hans musik. Och det känns så sjukt på något sätt att gå in i ett sånt här museum liksom, där man kan uppleva hans barndom och hur han mådde under vissa perioder i sitt liv när han var i studion. Allting finns där. Jag har ju alltid haft, när jag själv har DJat, så har jag alltid haft minst en, kanske tre Avicii-låtar i mitt set. För jag älskar att spela Avicii-låtarna, för att det är någonting med Aviciis låtar som får alla att känna någonting. Jag var ju också på Avicii-tributen när det var, och det var ju typ den sjukaste upplevelsen jag någonsin har varit med om. Alltså. Jag har fått äran att tävla ut två stycken biljetter till Avicii Experience till er tittare. Så ni har möjlighet att vinna den här fantastiska upplevelse alltså, på riktigt. Håll utkik på min och Avicii Experience Instagram-sida, så kommer det komma upp lite senare i veckan, okej? Okay? Jag märker att min röst börjar darra, för att det är så jävla fint alltså. Och jag måste verkligen be om ursäkt nu innan, för jag sprang i panik in till Viktor Frisk och lånade en mikrofon av honom. För att jag har glömt min utrustning hos Goliath sen tidigare, för att vi har haft en inspelning tidigare. Och den här micken var inkopplad till mobilen och jag har ibland råkat ha micken lite för nära munnen, så det kan vara lite halvdåligt ljud, men känslan finns där. Så jag ber om ursäkt. Det är ju ni som ska uppleva det här. Så det här är ju bara en tease på vad som finns där. Ni får se nu när jag var där. Puss och kram, ni är bäst. Så här är första miljön som man kommer in i. Det här är alltså entrén. Här är entrén. Och bara det här är ju liksom för mycket typ. Alltså jag är så överhypad alltså. Wow. Det här är så sjukt. Teso kör FL. Alltså på Avicii Experience här så man får se hur han har proddat. Man får se alla låtar. Man får se allting. Oj, oj, oj. Och nu åker vi då. Uff. Nu kommer vi till Tims pojkrum. Är det hans pojkrum alltså? Ja, det är en replika, alltså det är en replika av hans pojkrum. Men det är Tims gamla, alltså riktiga karaktär från World of Warcraft. Nej, som spelar. En massa jävla snus. Alltså en riktig snusare alltså. Det är här han satt liksom när han först laddade hem de första musikprogrammen. Och du vet, började göra musik. Först var mer gamer och sen gick det över till mycket mer musik. Han var cool. Snusen är legendarisk. Här är Tim och Ash, hans medproducent och manager. Det är deras gamla studio från Styrmansgatan. Men det här har man ju sett. Den här tutorialen. Där ligger den. Den där tutorialen har jag följt kanske 5, 6, jag vet 10 gånger. Alltså jag har Den är ändå en och en halv timme typ. Ja, den är det. Men jag lovar, jag har kollat varenda minut. Oj. Det här, jag vet typ vad han säger nästan. Ska vi kolla eller ska vi gå vidare eller? Nej, vi kan ju gå, alltså, jag vill ju kolla på den här igen. Nej, du kollar på det så många. Det var ändå här de liksom satt när de gjorde levels. Ja, det är det. Ja, det är ändå ganska legendary. Är det viktigt att använda engelska ord nu för att det är så här? Verkligen inte. Jag lever mitt liv på amerikanska, så jag är lite dålig på svenska. Vi är ju först in. Vi är först inom alla i världen. Bara så att du vet att det inte stämmer. Ja, du gör inte det. Nej, vi har ju haft hela pressdagen och kunga, alltså hovet har varit här. Och, kungafamiljen? Ja, prinsen och prinsessan var här igår. Och så tädde oss idag då. Ska vi gå vidare? Oj, vad är det här nu då? Dra på dem.
Här kan du göra en egen Avicii mashup. För det är ju interaktivt. Så det är bara att freestyla och göra dina egna. Så kan du bara byta. Du kan liksom skapa en helt egen mashup av Avicii. Det är alltså Levels och Wake Me Up samtidigt just nu. Och det låter jävligt bra. Jättekul att det verkligen är så här. Man kan nästan ta på grejerna och man kan göra det här själv. Absolut. Det är inte som ett vanligt museum. Ja, men du kan liksom så här. Du får gunga med lite. Ja. Ja, där är jag. Nice, nice. Åh, jävla reverb allting. Hoppa in och ställ dig vid på fötterna. Och sätt upp händerna så, rakt upp, precis sådär ja. Nu kan du röra dem upp och ner. Nu spelar du piano i realtid. Vad cool! Det här är sjukt! Vi måste gå vidare alltså. Vi har inte alltid i världen. Här är Tims studio från Los Angeles. Hans hemma studio. Och här börjar också såklart bli väldigt känslosamt. I och med att det också är lite mer mot liksom slutet. Av hans alldeles korta liv. Här jobbar han också på musik som han var så stolt över och älskade. Musik som bland annat sen blev albumet Tim. Wow. Ja. Alltså hans mussa ligger till och med där. Jag kikade in vilket BPM han hade på låten till och med. 110 BPM. Oj, vad kan det vara? Jag kan ju se vad det står. Jag kan avslöja att det är från Avicii. Friend of mine. Jaha, du såg. Ja. Jag bara, det kan inte gissa det. De åkte på en roadtrip genom USA. Hoppa ner där, ta en gitarr så kommer det se ut som att du sitter där. Det kommer det. Alltså, det var mäktigt att sitta här. Och göra musik. Men här är det liksom, här har vi intervjuat alla som jobbade med de här tre låtarna och frågat så här, men vad var Tims inspiration just då? Du som håller på med musik, du vet, det kan gå i vågor. Plötsligt har man så här, gud, jag älskar typ alla afrikanska instrument. Plötsligt bara, gud, jag ska ha typ sitar på allt. Alltså du vet, det kan helt gå i perioder. Så här beskriver vi liksom vad det var som Tim, när han senast jobbade med materialet, vad han gillade. Wow. Och sen har vi isolerat de tracksen och liksom exporterat ut dem så att man kan lyssna specifikt liksom på. Ja, man kan höra kapellan och allting. Uff. Precis, och även några osläppta demos. Ja, men det måste liksom vi höra. Herregud. Ja, det måste man höra. Alltså jag fick precis höra på en demo på SOS. Alltså det låter inte som den släppta. Eller det påminner om det. Men en av de första demosarna. Vi måste lyssna. Det här var sjukt att höra alltså. Are you ready for this? Jag hör jubel. Vi går in i tribute-konserten. Va? På riktigt? Ja. Nej. Okej. Wow. Det här var en av de sjukaste dagarna i mitt liv alltså. Uff. Var du där? Ja, längst fram. Längst fram. Längst fram stod jag. Kanske vi får se det. Åh, det är 360! Vänta, får jag gå upp eller? Absolut. Åh, jävlar, precis när det kom! Det här är så jävla sjukt. Alltså, bror! Jävlar. Gåshud, bror! Gåshud! Alltså, jag har puls. Jag blir nervös av det här. Wow, vad coolt alltså. Fint, eller hur? Ja, jättefint verkligen. Alltså man hade så mycket gåshud att gåshudet började gå inåt till slut. Alltså det pendlade upp och ner, för det var så både det finaste, mäktigaste, roligaste. Det var ju alla känslor på samma gång. Och det är det jag tycker är så fett med det här museet. Att man får känna allt det här igen typ. Alltså nu börjar jag vill bara ställa mig och klappa. Man kommer igång alltså. Vilket jobb det har gjort. Det här är också en sjuk grej. Nu känns det som att jag jobbar här och ska berätta. Det är inte meningen. Men här är ju Tims jacka som han hade. Var det inte på den här resan han hade den här jackan? Det var det va? Ja. Och Sandro Cavazza hade ju på sig den här jackan på tributen. Och då, återigen, jag fick så mycket gåshud. Det var så sjukt att han hade på sig den jackan på scen. Jag stod ju upp och filmade när vi var i det där rummet. Och jag kommer ihåg när de här fyrverkerierna gick av och jag såg typ hela publiken, för alla i publiken hade liksom tårar. Jag kände typ att jag får nästan lite tårar nu när jag tänker på det, för det var ett mäktigt moment. För det som var så wow var det att det var så fruktansvärt
mycket kärlek. Det var så mycket sorg, men samtidigt så mycket, mycket kärlek i det där rummet. Ja, det var wow. Och den känslan kom lite tillbaka nu, just när de där fyrverkerierna gick av, för att jag kommer ihåg dem så starkt typ. Det var, wow. Vad fint alltså. Man ser inte bara, man känner och hör och kan känna på grejerna. Det är helt sjukt verkligen. Okej, hörni, och innan jag avslutar den här videon så vill jag passa på att säga att psykisk ohälsa och det valet som Tim valde att göra, och även min mamma, det är ingenting att blunda för. Så jag kommer länka en massa viktiga organisationer nere i beskrivningen. Så vet ni någon som mår dåligt eller har haft massa skumma tankar, så tveka inte på att höra av er till de här organisationerna, för det är sjukt viktigt. Jag kommer ihåg när min mamma gick bort, så innan det så kände jag ju också så här att det känns som en sån overklig grej som inte finns nära mig. Men när det väl hände så blir det ju liksom mer mottagligt, och det känns som att det är närmare än vad man tror. Det kan ju på riktigt vara folk i din familj, i din klass, i din, vem som helst i din närhet som mår psykiskt dåligt. Och det är jätteviktigt att finnas där för den personen. Och också vara ärlig med att man mår dåligt, för att det är inte fel. Det är jätteviktigt att veta att man aldrig är ensam och att det finns folk som bryr sig. Så jag kommer som sagt länka olika viktiga organisationer nere i beskrivningen. Och sen tycker jag verkligen att ni ska ta den här chansen, vara med i den här tävlingen, och om inte annat så hoppas jag att ni åker till Avicii Experience och upplever den här grejen, för det var ett museum utöver det vanliga alltså. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att vara med i tävlingen, så kanske vi till och med ses där, för det lär ju inte vara sista gången jag drar dit i alla fall. Puss och kram, hörni. Ni är bäst. Hej!